Tjena YouTuber-avsnittet tänkte jag köra Chaincraft. Vad heter det? Ja. Och då, det är så här PvP. Så jag hoppas att det blir kul och allting. Så vi börjar. Fast man måste gå ut ur de här liksom röda sakerna för att kunna röra dem liksom. Fast jag kommer också göra mchg.com-videos, alltså mcbb, om ni subscriber för mig mycket. Annars kommer jag inte köra lika mycket på mina videos, fast jag kommer ändå köra det. Fast på den här vill jag köra vanlig pvp, så då kör jag Chaincraft. Okej, nu ska jag döda den här grejen. Okej, de ska... Okej, nu ska jag gå. Fan. Nej. Alltså, lägg av då. Nej. Jag kan inte röra mig. Så. Måste alla hålla på så här eller? Okej. Åh, gratis diamantbyxor. Men sluta lagga för mig. Så. Så, nytt diamond sword. Och jag kan börja så där. En chestplate. Nej, det räckte nästan. Sen sätter jag på mig det. Så. Oj. Låt mig lägga in de här. Och de sakerna. Nu. Dags att fightas igen. Hoppas det går bättre för mig nu. Och bara som ni vet så använder jag texture packet Faithful. Och det kan jag skriva i chatten. Så här. Hur det stavas. För det är typ det bästa någonsin. Alltså det bästa... Texture packet någonsin, tycker jag. Just det. Nu vet jag. Jag måste ta med mig lite svampstuvning. Bara lite. Jag vill inte ta slut på allting. En. Två. Tre. Kan jag ta. Så. Okej, jag ska gå där ingen är. Jag vill inte dö på direkten. Jag ska vänta tills han går ut. Gå ut då. Jag går ut här.
Yay. Okay, then just the guy from in on the other. Yes. Haha, du kanske tar mig. Haha. Okej, jag ska lägga in det ända i kistan. Oj. Men jag vill inte gå in i en stor kista. Så. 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 Och ett extra drömsvärt. När går någon ut? Just nu så laggar det lite. Eller ganska mycket. Jag vill bara slå ner den där killen. Alltså man kan inte göra det här. Åh, här kommer han. Hej då. Jag tror han dog. Nej, det gjorde han inte. Gå ut, gå ut. Gå ut. Gå ut då. Hallå. Oh shit. Så så. Han. Gud, gud, bra, bra. Nej. Gå ut. Okej, jag går ut nu. Fightas de? Här nere. Varför? Okej, jag skriver. Nu ska jag spawna och se om jag kan komma. Kom igen, kom igen. Spawn, spawn. Ja, bra. Bra. Hoppas livet fylls på här då. Jag tror jag... Min dräkt är ganska skadad, fast nej, det var inte. Kanske några räcker. Ja, just det. Så, så. Så, okej, nu går jag. Okej, jag ska lyckas ta honom nu. Det var riktigt kul tyckte jag i alla fall. Så min dator laggar så man ser typ under liksom. Först innan det kom. Okej, vänta här.
Han går här. Ja, jag kan sprinta. Nej. Var fick jag skålan ifrån? Oh. Då. Haha. Vad är han? Bakom mig. Åh. Ta. Nej. Nej. Vänta. Jag tar nog armor här. Så. Och ett diamond sword. Sen får jag göra... Eller jag får crafta själv. Oj. Jag måste ha med mig... En dollar för... Eller för nu. Så. Nu kan jag göra boots. Så. Okej, nu kör vi. Hallå. Nästa. Nu går vi till igen. Okej, de ska dra. Jag vill egentligen vara med i den där striden, fast det är för riskabelt. Det är ändå kul, så. Nej. Yes. Jag kan klara att komma upp. Okej. Jag måste upp. Glasflaska, fast det är ingenting i, så det suger. Oh shit, nu blir krig här. Nej, han kommer inte förbi mig. Okej, jag gjorde han. Jag ska vara kvar lite grann. Jag skrämmer mitt liv. Svärd ju. Fett nice. Okej, nej. De vaktar där. Jag måste in här. Kom. Jag ska komma ut. Så. Nice. Jag ska bara lämna mitt diamantsvärd. Okej, men det var allt på min video. Hoppas ni börjar köpa den här servern. Ciao!